eller avståndet mellan i det här snittet är 3,5 meter. Det är tillräckligt nära så att du kan läsa namnen som är inskrivna på motsatt sida väggen. Det är så långt ifrån så du aldrig kan nå dem. De är för evigt onorbara. Det här är Kungliga Djurgården. Och vilken fantastisk plats är inte det här? Alla känner väl till den. Förfallet var extremt. Alltså, det fanns ingenting som var bra. Allt var dåligt. Tegelmurar var ruttna så att de kunde rasa. Stålstommar var väldigt angripna. Between 60% and 80% of the total cost of a building will lie in the operation of the building, not necessarily in the construction of the building. That's where we really are going to find the value of this new technology. But that really requires that the architect get into the game very, very early. Jag känner faktiskt inte till något projektledarföretag som verkligen gillar arkitektur eller arkitekter. Jag menar verkligen. Och jag är väldigt glad att vi har det här lilla forumet där vi pratar arkitekter för arkitekter så att man kan få kasta ur sig det här.